God morgon och välkomna till en ny vlogg. Klockan är 7:15 alldeles strax. Och jag har liksom gått upp, bäddat sängen, tänt massa ljus som jag nu har släckt. Men de var tända. Och som ni ser så har jag på mig träningskläder. Och vet ni vad det betyder? Att jag ska ut och springa. Jag ska visa er min lilla träningsoutfit här. Så där, här har vi då min lilla outfit. Jag har ett par tights från Stronger. En sport-BH från Stronger. Och en tröja ifrån Gymshark. Jag ska alltså ut och springa för första gången. Och jag har då bestämt att jag ska springa innan frukosten. För jag vill typ inte springa efter jag har ätit någonting. För då känns det som att jag kommer spy eller någonting. Och jag har faktiskt en app. Om jag kan hitta min mobil där. Som heter Couch to 5K. Och det betyder då liksom couch till 5 kilometer. Och jag har inte liksom som mål att springa 5 kilometer. Jag har bara som mål att överleva. Men jag tänkte ändå att det här var en bra app att börja med liksom. Så det här är då dag 1. Och idag är det också första advent. Så jag är ännu mer förvånad att jag gör det här på första advent. Jag ska nu sätta på mig skor, jacka. Alltså jag har inte bra träningsskor som man kan springa i. Jag tar bara några som är min lillebrors gamla. Som han har växt ur, men jag kan ha dem. Och så har jag någon himla grön jacka som inte är en träningsjacka överhuvudtaget. Men det är liksom den enda tunna jackan jag har som jag kan springa i. Men ni kommer nog inte följa med. Jag kommer inte ta med mig kameran i alla fall. Ja, jag har ingenstans att lägga den. Men annars så hörs vi helt enkelt när jag kommer hem och antagligen kommer vara helt död. Alltså, herregud. Alltså. Det där var asjobbigt. Alltså jag sprang. Och efter första gången, efter att jag sprang till typ 1,5 minut. Så, alltså jag höll på då. Alltså jag har så sjukt dålig kondition, om jag tror att ni förstår. Alltså jag, istället för att gå typ, man skulle gå typ 1 minut. Och istället för att gå 1 minut så gick jag typ 5 minuter. För att jag höll på då. Men även om jag inte följde programmet riktigt så klarade jag det. Alltså det var asjobbigt, men på något sätt så var det ändå nice. Alltså det var hela grejen med typ gå upp tidigt, ta på sig träningskläder, gå ut, känna sig... Så här, som en, ja, jag vet inte, som en helt annan person. Det var någonting med det som kändes längst. Och nu efter så känner jag mig asduktig som har tagit mig ut tidigt på morgonen på en söndag och sprungit. Alltså vatten är så sjukt äckligt. Okej, nu är klockan 8:20. Jag kom in för typ en halvtimme sen, men jag har bara legat i soffan och andats. Och min video har lagts upp nu, min första adventsvideo. Så det blir spännande att se vad ni tycker om den. Alltså jag personligen är ju väldigt nöjd med den videon. Alltså det är typ en av mina bästa videos som jag någonsin har gjort. Tycker jag. Nu ska jag i alla fall äta frukost. Så nu ska jag göra en smoothie med spirulina i. Jag testade spirulina igår för första gången i min smoothie. Och det smakade ingenting. Det var bara att färgen på smoothie blev jävligt äcklig. Så att jag ska gå och göra min smoothie nu. Sätta mig i soffan och dricka den och ta det lugnt. Så där, nu har jag ätit frukost, jag har borstat händerna och jag har tagit en dusch. Men klockan är nu 11 och jag har bara haft en lugn start på den här dagen. Och jag har kollat på adventsbak med Camilla och Antonia. Alltså det var så bra. Alltså jag älskar de videorna. Men nu så tänkte jag i alla fall ta och sminka mig lite. It's not you specifically, it's just people like you, that's all. Yeah, I just flew across the entire country and there's 100 people at your house. Yeah. Sådär, nu har jag sminkat mig. Ja, jag har rött läppstift. Jag vet fortfarande inte om jag passar i det. Men jag känner att det är första advent. Så då kan jag väl ändå ha rött läppstift. Jag tänker att vi ska köra på tomte
luva också. Då var jag helt redo för dagen. Så det som vi egentligen ska göra idag är att vi ska julpynta hela lägenheten. Sätta upp granen och allt sånt där. Och så ska vi adventsfika med en saffranskladdkaka som vi bakade igår. Men nu så ska jag gå och göra dekorera pepparkakor med mamma. Hon hade köpt typ några speciella pepparkakor eller någonting, jag vet inte. Som vi ska då dekorera lite.